Tävlingen är avgjord och då har vi bara ett enda pris kvar, Kristina. Ge oss lite bakgrund till detta pris. Ja, det här är ju det största priset vi har i Webbstjärnan. Det är det som går till det där bidraget som står ut bland alla andra bidrag. Och det som också är nytt för år är att vi har faktiskt en speciell prisplakett för det bidraget. Som ser ut så här. Så att årets webbstjärna kommer att få ta med sig det här priset hem. Vi har haft många starka bidrag i den här kategorin. Det har varit allt ifrån sajter som handlar om sophantering i Nepal till de som handlar om Europa, till Tjernobyl, till solkraft. Och i år så har liksom juryn var helt enig. Nej, det var de inte. Det var en lång diskussion och de var så trötta där på eftermiddagen. Så de bara sa, nej, vilket ska vi göra? Och det var, de hade många av er. För det är alla ni som sitter inne som har varit nominerade till det här priset. Många av er var uppe på bordet för en diskussion kring ifall ni skulle bli årets webbstjärna eller inte. Men till slut så bestämde sig juryn och enades kring det. Vi fick ha omröstning, sluten omröstning. Och valet föll på följande sajt. Får jag äran att läsa det också? Jajamän. Då kör vi alltså. Vinnaren av årets webbstjärna 2016 för en idé som är omöjligt att genomföra utan hjälp av andra människor. Vinnaren är... Wikijudia.se! Här kommer de alltså, tillbaka upp på scenen, vilket Julia, vilket grand slam. Ja, tack. Vad roligt att du vann, hur är detta? Det är helt oförfart. Ja, det är fantastiskt bra. Kristina, här kommer pokalen också, väldigt snygg design, har du gjort den Kristina själv? Nej, jag har inte haft någonting med den att göra, utan jag har bara fått säga, ja vi ska ha en sån. Det var bra sagt. 20 000 kronor, vad betyder det i portmonnän? Ja, det är roligt. Vad kommer du göra? Jag vet inte. Du får åka hälsa på mig i Skåne. Ja, det vi säger det. Om du vill alltså, det gör du som vill. Kristina, varsågod och ta över den här intervjun. Vi pratade ju innan om att du kommer från en skola med ganska mycket anor i webbstjärnan. Hur känns det nu att dra hem det stora priset till skolan? Ja, det är jätteroligt. Ja, för du är faktiskt den första som gör det bland era elever, eller hur? Ja, vi har haft många i final. Men... Ni har haft jättemånga bidrag i final och jättemånga nominerade. Men aldrig någonsin har vi haft en vinnare, så stort grattis. Tack. Det känns bra, eller? Det känns jättebra. Mm. Kändes det så när du kom hit här att du skulle dra hem det här? Jag har alltid hoppats på det. Ja, stort grattis. Vad mysigt! Bra jobbat! Och så vill jag bara tacka Micke också som sitter där. Det hade inte gått att göra utan dig. Oh, vad gott. Vilken kärlek. Vilken härlig avslutning. Ja. Och så Kristina. Hur summerar vi upp detta? Ja, årets bidrag eller årets omgång av webbstjärnan har aldrig varit starkare. Vi har aldrig haft så bra bidrag. Vi har aldrig haft så svårt arbete att ta fram er som är nominerade här. Webbstjärnan var stängd ett tag och vi öppnar igen den 17 augusti för nya möjligheter och nya bidrag. Härligt, tack så jättemycket för att ni kom till den kungliga huvudstaden och rival. Det var en ära att vara med här idag. Ha en härlig dag i solen. Hej då!